Vi håller på med ett filmprojekt, en zombiekomedi som vi gjort tillsammans med en verksamhet i Huddinge. De flesta var överens om att en zombiefilm vore rätt väg att gå. På en daglig verksamhet så får man kanske ofta chans att uttrycka sig genom konst, genom kanske musik, kanske genom teater, men film är sällan någonting som man får prova på. Och jag är en forskare, fast en lite blygsam forskare, för min karaktär är blyg som jag är. Och jag skapar min egen kort, den här, som jag har gjort helt själv. Jag tycker det har varit kul att syssla med rekvisita. Det finns mycket att göra när man gör en film. Jag tror vi kände att vi gör en film tillsammans med andra verksamheter, så att vi kände att det här är något nytt vi gör. Jag tror att det är därför vi gör en film och inte bara skriva det. Ja, men allmänt så här så har jag varit väldigt imponerad av alla deltagare, att man har stått där även när det varit snö och regn och rusk. Så de har stått där tidig morgon och redo med matlåda och liksom pigg och taggad på att köra igång. Så att engagemanget från allihopa har varit väldigt kul att se.